morgon. Klockan är 6.30 och vi är på väg ut till taxin som ska ta oss till Arlanda. Och sen är det dags för oss att åka på vår första familjesemester som tvåbarnsföräldrar till Gran Canaria. Och det här ska bli en jättespännande resa och ni ska få följa med. Ja, så nu är det dags för oss att åka och vi ses längs vägen. I vanlig ordning så är det jag som sköter planering, bärande och fixande så att vi verkligen kommer iväg i tid. Och här står jag nu med det sista bagaget. Och Johan tar in barnen i taxin. Så, nu har vi precis passerat säkerhetskontrollen. Vi fick stå i kö i 1,5 timme. Vilket gör att vi inte hinner med varken frukost eller någonting annat. Så nu är det bara att springa. Astrid sitter här på magen. Så nu är det dags att bege oss mot planet. Och där bakom kommer Johan och Miriam. Hon sitter bakvänd. Alltid sin egen stil. Men, det här ska inte få sänka oss. Nu kör vi mot Gran Canaria. Ja, då var vi framme på Gran Canaria och jag står här och väntar vid specialbagagesektionen. Och jag har fortfarande Astrid hängandes här. Hon har hängt där sedan 8 i morse och det har gått hur bra som helst. Vilken liten resestjärna. Så nu ska vi bara hämta ut Miriams vagn. Den har vi glömt alldeles för många gånger, men den här gången så ska vi se till att den är med från start. Sen är det bara att vänta på transfer och sen åka mot hotellet. Efter lite strul, ja ganska mycket strul om jag ska vara ärlig, så kom Miriams barnvagn. Jag var helt säker på att vi skulle gå till specialbagage band nummer 38. Men det visade sig att vi skulle vara på band 30. Så i 45 minuter så stod jag och väntade på en vagn som aldrig kom. Men den hade egentligen kommit någon helt annanstans. Men nu sitter vi i våran buss på väg till hotellet. Och Astrid är kvar. Hej Miriam! Och Johan. Äntligen på G mot Lopesa. Baobab. God morgon. God morgon. God morgon. Här sitter vi och har precis beställt in lite frukost. Vad har du beställt, Miriam? Var det pannkakor med choklad? Pannkakor med choklad. Och vad har lilla Astrid beställt då? Hon äter en liten smörgås och hon har ju fått sin första tand. Hej Astrid. Hej! Så hon tuggar på ganska bra med den lilla tanden. Vad sa du Miriam? Hon har macka för. Ja, hon har macka. Hon kan äta smörgås. Så att vi ska käka en liten god frukost tillsammans. Och idag är det faktiskt fars dag. Så det firar vi här tillsammans i Spanien. Och sen har vi lovat med om att det blir massa bad. Och sen så skulle du få gå och busa i Kids Club. Det ser hon fram emot. Ska det bli bus idag Miriam? Det är ju det bästa du vet. Om det är någon som älskar att busa så är det ju du. Och vet du vad det står på din tröja? I am your sister. Jag är din syster. Och vem är din syster? Bebis Astrid. Ja, här inne sitter jag och Astrid medan Johan och Miriam är och badar i poolen. Det här poollivet ser ju lite mer annorlunda ut när man har barn. Vi sitter inne i det här UV-tältet som är super bra. Och Astrid sitter och tuggar på någonting här. Ja, titta! Wow! Alltså det är så mysigt att resa med barn. Visst kan det vara lite utmanande ibland, men samtidigt tänk så mycket man får uppleva på ett annat sätt när man kan göra det genom sina barns ögon. Jag tycker att livet förändrades till 1000 gånger bättre den dagen vi fick Miriam. Och sen ytterligare 1000 gånger till då när vi fick Astrid. Så nu känns den här familjen så komplett. Och ja, det här är vår första resa tillsammans som tvåbarnsföräldrar. Och än så länge har det gått så bra. Och den mesta stress faktiskt, den utsätter vi oss för själva. Barnen är ju inte egentligen det stressiga momentet, utan det är ju vi föräldrar som stressar upp oss. Bara för att saker kanske inte alltid gick exakt som vi hade tänkt oss. Och vad gör det egentligen? Ingenting. Eller hur Astrid? Nej, det gör ingenting. Nu är det snart dags för oss att äta lunch och efter lunchen så ska Miriam få gå till Kids Club och det är hon så taggad för. Hon sa alldeles nyss till Johan, jag vill leka med någon som är lika gammal som jag. Och med andra ord så menar hon väl att hon vill inte leka med en gammal pappa utan hon vill ha en riktig vän. Och det ska vi väl se till att vi kan ordna till henne efter lunch. Vi ses om en stund! Vi är två stycken krokodiler och hajar!
har vi pappa Jons ben. Har den ingen kompis? Nej. Är det den som är där? Ja. Jag tror den bor här. Här i Spanien? Ja. Ja, det gör den nog. Har du gett den mat? Ja. Vad fick den? Massa mat. Vad fick den då? Macka. Macka. Vad gott. Ja, ni som har följt oss på Instagram har ju sett att den här resan, den utvecklades till någonting annorlunda men ändå väldigt välbekant. Ja. När vi var här 2018 så fick jag ryggskott och det fick jag även igår igen. Och ni som följer oss på Instagram sedan tidigare vet att jag också har ett aktivt diskbrott. Så att allting hände på en och samma gång och tyvärr så hände det nu när vi var utomlands. Men vi ska ändå göra det absolut bästa vi kan av den här resan. Och igår kväll så fick jag besök av en läkare som injicerade mig med diverse smärtstillande. Hon var också vänlig nog att skriva ut diverse tabletter så att jag nu ska kunna ta mig igenom de här kommande dagarna. Och förhoppningsvis vara stark nog för att kunna njuta av vår semester lite grann. Men också kunna ta mig hem med familjen sen. Jag tror och hoppas att vi kommer lösa det här, men det är självklart inte roligt. Nu står jag här liksom och håller mig i för att jag inte ska ramla omkull. Så att jag gör så gott jag kan. Och idag så är det också min födelsedag. Vilket gör att det är lite extra tråkigt att ha ont på det här sättet. Men ja, det här ska nog gå bra ska ni se. Och nu får ni något väldigt spännande att följa med på. För vi kommer självklart uppdatera er om vad som händer här. Ja, här sitter jag och Miriam. Och vi är på väg ner till apoteket som öppnar nu. Jag har en klänning till Pinkify. Vi ska köpa ut medicinen som läkaren har skrivit ut till John. Vad fint. Så håll nu tummarna på att den kommer att hjälpa. Så att han blir lite bättre så att vi kan få några fina dagar här tillsammans. Ja, tro det eller ej, men jag står upp. På starka smärtstillande och med injektioner rakt in i ryggen så har jag nu lyckats pallra mig upp och stötta mig själv på en vagn ner genom hotellet för att se om jag kan få i mig någon lunch. Det är fördelen med vagn att man kan liksom luta sig mot dem. Jag tror och hoppas att det här ska gå bra. Det märker vi, man får ta små steg. Och jag måste säga att hotellet här har gett sån fantastisk fin hjälp och service i denna lite svåra utmanande stund. Så jag vill verkligen sända ett varmt tack till Lopezan, Baobab och Apollo för den delen. Ja, solen skiner här i Mas Palomas och trots ryggsmärtor och annat skit så ska vi nu ge oss ner till apoteket och till mataffären. Det är jättemånga som har skickat in tips och sagt att jag ska försöka röra på mig så mycket jag kan efter bästa förmåga. Så att jag har Johan med mig som min ständiga ledsagare här och sen har vi barnvagnar som vi lutar oss mot. Ja, så faller han ihop så finns jag här så att han kan falla i min famn. Exakt, det är lite så det är i den här relationen. Faller jag så är Johan där och fångar upp mig. Nej, men skämt åsido, det känns faktiskt ändå lite bättre nu. Jag tror att tabletterna som jag fick utskrivna tillsammans med den här injektionen har ändå gjort sitt och jag tror verkligen att det här kommer bli bra. Jag har ändå varit med om det här några gånger förut. Så att jag tror att, eller jag ser en positiv liksom trend här nu i smärtan. Ja, vi håller tummarna som sagt, men nu ner mot apoteket. Yes. Vad får vi se på dina nya skor då, Miriam? Ja. Nej, men, wow, de blinkar. Wow. Vad är det på skorna? Unicorn. Åh, det är unicorn och rainbow. Åh, vad fina de var. Mamma. Åh, är du glad? Ja. Och nu ska du till barnklubben igen. Mamma. Jag vill få boll. Boll, wow. Ja, ja, men du, är det dags för dig att gå och träffa dina kompisar igen? Vad ska ni göra för någonting då? Jag kommer älska de här. Ja, de kommer älska dina skor. Jag går de här. Ja, de. Ja. Och alla dina kompisar har likadan tröja som du, va? Wow. Ja, då ses vi snart då. Hej då. Så, nu har vi precis varit och lämnat Miriam på Kids Club. Och ska passa på att jobba lite faktiskt några timmar nu när jag också kan stå upp. Sitta är det lite sämre med så att jag får liksom stå jobba eller liggjobba. Och ja, även om man är på semester så har man ibland saker man måste ta tag i. Exakt, exakt. Men det är så himla bra att Miriam älskar verkligen nära Kids Club. Det är det första hon säger när hon vaknar på morgonen. Snälla pappa, kan vi gå till Kids Club? Och de har öppet två gånger om dagen. Så att det passar ju perfekt. För där är lärarna
svensktalande barn som du kan leka med. Exakt. Och jag tycker också att det är så kul att det finns det här för barn när man är på semester. Det kan ju bli lite tröttsamt för dem att umgås med föräldrar och syskon också. Ibland behöver man komma bort en stund och bara umgås och göra någonting helt annat. Och få busa av sig helt enkelt. Så är det ju verkligen. Ja, jag minns när jag var liten så var jag också på Kids Club. Och jag tyckte det var så kul. Och då hade jag ju min lillebror med mig som ständig följeslagare. Så att då kunde vi verkligen ha kul ihop och så kunde mamma och pappa göra någonting annat en liten stund. Ja, och här bor vi. Här är ett rum, här brukar mer än sova, här har vi terrassen utanför. Och går man här så har man en spegel, hej hej. Här är toalett. Och dusch. Och badkar, där brukar, ja, ni ser ju den där lilla pistolen som Miriam har. Här sitter hon och sprutar vatten. Och här är ett till sovrum. Här sover Astrid. Och här ute har vi ju faktiskt Astrid och John. Hej! Hej på er! Ja, då antar jag att ni har sett hur vi bor här på Gran Canaria. Och bakom Johan så är golvet där jag sov första natten. Och nu vill vi bara egentligen säga tack för den här veckan. Hoppas att ni har tyckt om det här avsnittet. Och nästa vecka så får ni fortsätta följa vår resa här på Loppesan. Baobab. Men vi ses då. Hej då!